Ja, varmt välkomna ska ni vara till Sportexpressen, sändning av Svenska Superligan innebandy i Dalen. Parskötung är tvingas spark under den, rädd för att det skulle bli hemåt pass annars. Eriksson till Hedin. Hedin petar in 1-0 och Fagerhult kliver fram i sitt andra anfall i matchen. Så sätter de dit ledningsmålet. Rejält reflexsnabb. Hedin. Hedin slänger på, den är in på mål och Parsjö Tegnér sträcker upp handen. Under den här säsongen, bara i den här matchen och de första 5 minuterna. Här kommer Ställedalen. Åkerlund. Åkerlund har med sig Nystedt och öppet mål och det är reducerat. Vilket läckert anfall. Selle söker efter Ekström som tjuvar sig fram den vänskanten. Hedlund, Hedlund och det är kvitterat. 2-2. Och det tar 20 sekunder mellan målen. Inte ens det nästan. Karlsson. Över till Selle, trodde jag. Men istället är det Rasmus Andersson. Full fart i kontringen. Vitare Hansson framför mål och då är det 3-2. De vänder på den här matchen på 2,5 minut. Jag tvingas vända. Ekström sätter full fart i pressen mot Nystedt. Nystedt tar en svår väg igen. Oj, vad kaxigt det är. Viktor Nystedt, vilken prestation. Han hittar över till Nilsson och Nilsson gör mål! Erik Nilsson gör 4-2. Vilken prestation av Viktor Nystedt. Fri lagkamrat i mitten. Får inte fram passningen. Då kommer omställningen istället. Andersson Karlsson innanför väg ett skott. Och vilket skott! Det är 4-3. Herregud! Han smackar in den i första krysset. Ja, ni fejfar väldigt med den passningen. Och då byter Fagerhult sina forwards. Nystedt, bra skottläge och han hittar luckan. Det är 5-3. Här efter 13 minuter. Här kommer Fagerhult direkt och det är inte sant. Det tar 3 sekunder från tekningen så har Fagerhult gjort mål. Holmgren håller på att vinna bollen. Istället är det Hedin som har tjuvat iväg i djupled. Och han serverar Andersson Karlsson och det är 5-5. Vilken passning av Hedin. Vinner dock tillbaka bollen. 7 sekunder kvar. Liljegran till Andersson Karlsson. Kommer inte runt. Liljegran till Ekström. Ekström gör mål med 2 sekunder kvar. 6-5 Fagerhult. Och nu växlar vi tempo igen. Bra gjort av Eriksson. Eriksson har med sig Hedin. Här är Karlsson. De här två, Hedin och Karlsson, gjort 4 mål. Och där är det 5. För... då får Dalen ta en ny vända framåt. Brolin Ljung. Bra dragning. Passningen in till Hedlund. Hedlund smätter upp. Nej, Ludvig Svensson är det som har... Holmgren, ja. Hedin försökte nog, ville nog Holmgren skulle stå den passningen för att stoppa ner klubban i sydskrund. Och Åkerlund hittade en riktigt liten lucka. Söker Åkerlund. Svensson vinner bollen av Nilsson. Här kommer Ekström istället. Ekström bort i stolpen och han är 3-målsskytt även han. Ja, det är ett otroligt smart avslut. Sitt fruktande nummer den här överlägger. Inte riktigt lika bra som Helsingborgs. Och Kristoffer Andersson kliver in och han gör 8-8. Ja, det behöver inte 1:24 kvar av perioden. Andersson upp på backplats. Larsson drar iväg skottet och den styrs i mål av Haldeman själv, tror jag. Hedlund, Andersson, Andersson! Skottet räddas av Haldeman. Hedlund igen. Tar sig in, serverar Brolin Ljung. Ett öppet mål, ja, vad läckert av Hedlund. Ja, kanske innebär det här att Fagerhult måste chansa ännu lite mer. Forsman, Wiklund och Degeryd får in bollen under Haldeman. Nystedt till Rasmus Andersson. Andersson hittar Nilsson. Han är awesome. På något sätt blir det en passning över Haldeman och Rasmus Andersson och han avgör. Den är aningen sämre. De har släppt in 82 mål nu på 8 matcher.